I go sleep. I sleep low. I see. I bet the big. I bet the small. I bet the small and that was all. So that was so one to three. Det var jättebra, lärde du den idag? Mm. Hur kommer det ihåg, eller? Flera, och när man har sjungit flera så säger man Vad är det du blev? Vad duktig du är. Mm. Har du lärt dig någon mer sång då? Mm. Det var bara den sång. Vilken var ni sjöng förra gången då? Open chatten. Open chatten. Open chatten. Och sen, jag menar klapp och så gör man så här. Killar man sig själv? Nej, man kryper upp på magen. Men först var det du. Ja. Och idag var det du. Jaha, oj då. Och en sak, jag säger en sak. Ja. På det. Mm. Efter det. Så, en gång lekte vi med Dick. Men jag kan säga en sån. Mm. När jag vann så lekte jag med tummen. Okay. Och när jag tog lekte jag med fötterna. Mm-hmm. Och när jag förföljde knäna. Och fyra. Då läckte med mattan. Mm-hmm. Och fem dansa. Mm-hmm. Och med sex, då måste man göra ett te med dem. Okay. När man så. Mm. För man måste det. Mm. Hur var det med färgerna då som ni gjorde? Teckenspråksfärgerna? Kommer du ihåg det? Nej. Du gjorde det förra veckan med någonting på skinn. Det var det då? Nej. Eller var det Erik kanske? Kanske var det. Mm. När han var där. Mm. I förskolan. Vad fint det var. Mm. Det är de som mina som kan bara en person kan åka. Mm.